inte var mina starkaste timelapsare då eller? Vet ni vad felet blev? Jag tänkte jag skulle förnya mig lite och åka någon annanstans och ta en timelapse. Så jag åkte förbi den här macken. Och när jag åkte förbi då var det jättefint där. Jag tänkte bara, åh det där var fint. Men nej, jag ska åka till mitt ställe som jag tänkte ut att jag ska åka till. Så kom jag till det stället. Det var inte bra där. Så då åkte jag tillbaka till macken igen. Och då var det var inte samma ljus längre. Och så kan det bli ibland. Och jag tror att det symboliserar ju mycket hur en daily vlog funkar. Man kan inte hålla på att styra över det. Man måste bara åka med och se vad som händer. För att hade jag bara stannat där hade jag fått min superfina timelapse. Nu fick jag nöja mig med en halvbra, medioker timelapse. Bara för att jag missade det fina ljuset när jag skulle ta det. Ja, det var bara en liten tanke. Det är kallt idag. Igår, det kanske kändes som att det var kallt, men det var inte så kallt igår. Idag är det fint väder, men ändå svinkallt. Och så här, jag fick superbra vantar av Sofia. Sån här, nu vet man kan toucha på displayen på kameran och på telefonen så där, typ, utan att ta av sig handskarna. Såna fick jag henne, de var jättebra. Glömde de hemma då, så jag gått och fryst de händerna hela dagen. Nu bytte jag objektiv från bagaget. Och hittade ett par andra, jag har haft vantar med mig hela tiden, fast jag har inte vetat om det. Okej, jag tror jag åker hem för att jag fryser. Så är bilen. Sån skulle man ha. Lyckost. Det handlar om den här gamla skruttbilen. Det är fredag idag. Jag tycker det känns ganska bra. Hur känns det för er? Hur var eran fredag? Jag vet inte hur min var, för min har precis börjat. Det är i alla fall min lediga fredag. Okej. Wow! Fast den här är väldigt läskig. Min är väldigt läskig. Är det monster bara? Nej, det är blod i alla färger. Va? Alla färgers blod. Blod? Mm. Pysslar ni? Vi gör snöflingor. Din är inte riktigt lika läskig som jag. Nej, min är lite snällare. Ja. Åh, vi hade nästan ingen tid idag att filma. Så jag vet inte hur lång den här vloggen kommer bli. Men det, ni vet, det är sådär. Jag gör så gott jag kan. Vi har gjort en massa grejer där det inte passar sig att filma. Hade det ens passat lite så hade jag tagit med kameran. Jack har ett klätterträd och han har velat visa oss det. Så vi ska åka dit och klättra lite innan det blir allt för mörkt. Så dit är jag på väg nu. Sofia och Jack och Eddie, de är redan där, tror jag. Någonstans ska det vara, tror jag. Trodde det i alla fall. Ja. Vart är ni? Men är det inte vid församlingshemmet? Jag är där. Ja, det är där för församlingshemmet. Jaha, okej. Okay. Hej då. Verkar som att vi får ta vår skateboard lite offroad. Det går, om man vill. Jag vet inte hur bra det är, men det går. Supercoola klätterträdsgrejer. Hej, hej. Hej, hej. Hur kommer man in här? Hej, hej! Jag har haft reflexröta på.
Vad är Jack då? Han är där uppe på tävlen. Hur gör du Jack? Klättrar. Wow. Hur högt får du klättra här då? Jag har klättrat ända upp till 2 gånger. Har, va? Hela vägen? Ja. What? Tack så mycket. Okej. Okay. Tyckte jag inte det var skoj här? Nej, inte så. Då har det gått hela trädet. Ja. Och snart har jag varit där 3 dagar. Ja, här var det ju bra att klättra. Ja. Var ska du klättra nu då? Jag ska klättra dit upp igen. Hit upp? Hit upp? Det går bra. Just det, min jacka var ju trasig också nu. Jag fick en ny julklapp av min mamma. Eller jag visste att de skulle köpa en, så jag frågade, kan inte jag ta den nu istället? Det fick jag, så det var bra. Det var inte jättebra kanske att klättra över de vassa grenarna med den. Men det gick bra, jag tror den höll. Jag var försiktig, mamma. Det är lugnt. Hej, ses hemma sen då. Hej då! Kom på att jag har ju faktiskt lampor på skruporna. Sådär! Okej, så grejen är att vi har ingen mat hemma. Så vi måste åka och fixa det. Sen hoppades jag på att det skulle vara en fin solnedgång. Han kan vara för sen. Och det kan hända att han inte var alls fin. Så vi får väl se helt enkelt. Jag har fått upp jullamporna. Det är väl härligt. Det var inte mycket till solnedgång. Det var det ju inte. Där borta känns det ganska bra. Men jag tror jag var lite sen. Så... det var synd. Men jag försökte i alla fall. Ni som kollat min vlogg, ni förstår ju att jag gillar sjön. Och jag tycker det är kul med den, för att oavsett när man åker ner så ser det aldrig likadant ut. Det är fint. Nej, vet ni vad? Jag tar en timelapse ändå. Har jag ändå kommit så här långt så kan jag lika gärna ta en timelapse. Ja. Det gör vi. Här var det just och bra. Vet ni varför jag tog den här timelapsen? Jag visste att den inte skulle bli så jättebra, men jag har aldrig ångrat att jag filmade någonting. Men jag har ångrat att jag inte filmade saker. Så det var varför. Varje gång jag sätter upp kameran är jag lite, orkar inte. Det gör jag i alla fall, för jag vet att om jag gör det så kommer jag vara tacksam för att jag gjorde det när jag satt mig och redigerar. Ut i mörkret igen. Nu ska vi handla någonting att äta. Tacos tror jag. Nu är det kolsvart ute och jag har 2 röda och 3 möjliga. Det är lite oroligt för det. Jag har en bit kvar att åka. Och kallt här också. Men jag får bra humör ändå. Faktiskt. Ni ser ju inte mig. Det är väl ingen det jag pratar nu. Vi hörs sen. Kväll och så. Hej. Hej. Var det du som ringde eller? Ja. Det var lite svårt att svara. Nej, det kommer hem en. Okej, jag kommer snart. Jag glömde en sak, så jag får åka igen. Min pappa brukade säga, det är tur att huvudet sitter fast på dig. Och med det så menar jag såklart att annars hade jag glömt det också. Jag får åka handla igen. Men jag filmar inte det, det är lugnt. Ja,
Jag har den, det är lugnt. Hon är ju besatt. Hon lät som hon när Petrus gör det. Nej, sånt vill inte du va? Vi kollar på blixten, McQueen. Jag sa till honom att han måste ändra sig en del, att vi inte är i Kylaköping nu. Den är bergen. Är den nära vän? Han är min bästa vän.